här är en trisslott. Och min plan är att överleva på enbart dessa lotter i en hel vecka. Och det hela började med att en snubbe backade rakt in i min bil. På det så fick jag en bot. Anledning? Jag stod 0,3 meter för nära kanten. Max är 10 meter. Japp, om det här inte är en otursdag, då vet jag inte hur många bokstäver finns i alfabetet. För det är 27, eller? Ha en fin dag nu. Detsamma. Det finns verkligen gemening att vara lack på människor som bara har sitt jobb. Så jag känner att jag måste vända min tur idag. Så jag laddar upp en bild på min Instagram och frågar er, ifall jag får 10 000 likes, då går jag och köper 3 slotter. Och så lever jag på det. För hej. Det kan väl inte bli värre, va? Nej, det kan inte bli värre, nej. Jo, det kan bli värre. För 1000 tris kostar 30 000 kronor och det är det som jag kommer att spendera under den här serien. Och rent statistiskt så behöver jag köpa 32 876 trislotter innan jag får se en vinst på 10 000 kronor eller mer. Vilket kommer kosta mig 986 280 kronor. Så jo, det kan bli värre. Hur som helst. Regler för videon! Jag hoppas jag har självdisciplin nog att följa dem alla. Jag får enbart köpa saker från de pengarna som jag vinner på trisslotterna. Med andra ord, om du får noll på allting. Ja, då kommer jag sova i min bil och äta ingenting. Om jag inte har tillräckligt med pengar så att jag kan stanna på ett hotell, då får jag sova i min bil. Vilket jag helst vill undvika. Oh my god. Yep. Om du inte prenumererar just nu så kommer det otur i en hel minut. Det är helt sant. Alla pengar som kommer vara över efter seriens slut kommer jag att skänka bort till de som faktiskt behöver det. Det vill säga om jag vinner några pengar. För ja, statistiskt sett så. Nu kör vi! Tja! Läget? Det är bra, är du själv? Nice, det är okej. 25 trisslotter ska jag ha. 25 trisslotter. Har du så många? Det hade hon. Och det hade de resterande 3 ställen som jag köpte trisslotter på. Och totalt fick jag tag på 100 trisslotter. Tack snälla. Ha en fin dag. Hejdå. Detsamma. Men på det fjärde stället fick jag en fråga som jag inte var beredd på. 25 trisslotter. Hur gammal är du? Varför? Varför behövde han veta det? Vad skulle han göra med den informationen? Tusentals scenarier gick i mitt huvud på en blixtsnabb sekund. Jag menar, att leva med ADHD är inte det enklaste. Men i slutändan så har jag bestämt mig. Jag kommer leva ärligt. Så därför svarade jag som det var. Jag är 12. Jag vet att 25 år måste visa läge. Jaha, jag är över 25 och jag ska ha 25 trisslotter. 25. Tack så mycket. Anledningen till varför jag köpte triss på olika ställen är för att jag vill öka mina chanser. Jag vet inte ifall det verkligen stämmer, men hej, det är värt att testa. Så, nu kickar vi igång serien. Hoppas ni tycker om den. Nu kör vi. Det är ljust ute, men frågan är, kommer min framtid vara ljus när jag börjar skrapa de här trisslotterna? Jag vet inte. Jag är på Östermalm Store. Det är här jag kommer vara, i stan. Det finns så mycket att göra här och det finns så många ställen att vara på. Så att vi får börja med att skrapa de här lotterna och se ifall jag kan käka någonting. För jag är faktiskt jättehungrig. Men till att börja med så kommer vi möta upp min vän Sara och låna hennes nycklar. För hon bor i stan, det är fett nice och jag tänker vara där och skrapa mina triss. Hallå, gissa vad jag ska göra idag. Vad ska du göra? Jag ska leva på trisslotter. Du är så sjuk! Ah, ja. Jag är faktiskt inte sjuk. Jag har vaccinerat mig. Det här var ju typ skönt. Till Saras lägenhet. All right, så planen är väldigt enkel. Plan enkel. Jag ska överleva på 100 trisslotter idag. Till att börja med. Bädda inte sin säng. Man måste bädda sin säng. Men jag fixar det. Bädda era sängar, hörni. En tårulle. Vad gör du med tårullen, Sara? Varför ligger du bredvid sängen? Jag vill inte veta. Hur som helst, bädda era sängar. Om ni börjar dagen med att bädda er säng, alltså dagen kommer bli mycket bättre. All right, då känner ni att ni har uppnått någonting. Hur som helst, det ligger 100 trisslotter i dessa kuvert. Alla de är numrerade. Vi har nummer 1, nummer 2, nummer 3 och nummer 4. Och nummer 4 ska egentligen vara det bästa, för jag frågade vad alla har vunnit på deras respektive ställe. Den största vinsten där är 100 000 kronor på en trisslott. Vad är det mesta någon har vunnit här? 100 000 kronor i alla fall. Vi får hoppas på att jag vinner mer. Jag hoppas jag hamnar i TV-rutan. Jag vet inte. Skrapa en trisslott där, vinner 100 000 varje vecka i 25 miljoner år. Ja, man kan hoppas. Vi börjar med det första stället. Jag skrapar alla lotter. För de pengarna så kan vi börja göra saker. Jag får inte köpa någonting om jag inte har pengar från trisslotter, okej? Okay? Det är regler. Då kör vi igång. Jag har aldrig sett sådär. Det här är nytt för mig. Det är som att vinna sån här lotteri. Ursäkta mig. Som att vinna sån här lottery tickets på typ så här amerikanska tivolis. Damn! Nej, den gick sönder. Åh, nej. Första trisslotten. Let's go. Och medan jag skrapade med lotterna så vill jag bara säga, ja, en snubbe körde in i min bil. Jag är ledsen för det, lite grann. Men inte värst mycket. Jag vet att jag gjorde en sån video för många år sedan där en tiggare snodde min telefon. Jag vet hur han ser ut, jag vet vad han har gjort. Men är jag verkligen så jävla sur på honom? Nej, jag är inte det. För när jag är sur på den här människan, det är inte den här människan som känner det. Det är jag själv.
Det är jag själv som mår illa över det. Och jag sa samma sak. När någonting sånt där händer, när olycka inträffar och ingenting händer dig, alltså du skadas inte, utan det är bara saker som går sönder, det finns inte ens någon mening att oroa sig över det eller vara ledsen över det. För det är så här, du hade inte kontroll över det. Och även om det var du som orsakade skadan, det spelar ingen roll. Man ska ta ansvar för det som händer och så gör man det bästa man kan av situationen. Och det kostar pengar, ja. Det gör det, och det är därför jag köper de här trisslotterna nu, så att jag förhoppningsvis kan vinna tillbaka en del av pengarna så jag kan betala för den här försäkringen. Jag har inte ens hel försäkring på bilen och det är så jävla dumt. Alltså, nej. Jag gråter inombords egentligen, men jag försöker säga någonting bra här. Okej, då skapar vi den första. Det här är vår första trisslott och vi har, jag måste klippa naglarna också, men vi har ingenting. All right, nästa. Kan man säga, max skrapa dem alla, bara ta och bara dra på alla. Yes! Vår första vinst på den tredje trisslotten. 30-30-30 och X2 60 spänn. Big success! 100 000 och ingenting. Ingen vinst på dem. All right, bara fortsätta. Jag bara känner att det är så vanligt att olyckor händer och folk fastnar så hårt på problemet. Fokusera på lösningen, inte på problemet. 5% fokus ska du ge på problemet, 95% ska du ge på lösningen. Okej, okay, 4 till skrapade. Ingenting. 60. All right. En till vinst på 60 spänn. Inget kuvert. 30. Yes, en till vinst. 30 spänn till. Ingenting. Fan. Jag kom på. Jag har ju inte köpt den här. Jag snodde den från Saras kylskåp. Jag får inte dricka den om jag inte köper den. Regler. Jag får inte nyttja någonting som jag inte har köpt för de här pengarna. Vi gör så här. Jag kommer få köpa en kola senare. Skrapa. Alltså jag kommer bli riktigt pro på det här. Oh my god, jag vet inte hur det blev, men det såg ut som att jag fick 3 rutor. Jag fick inte det, obviously. Idag är inte min turdag direkt. Men så kan inte jag tänka, alltså så, okej, okay, visst jag fick lite otur, sure. Men alltså, det måste ju så här jämna sig, eller hur? Jag kan inte bara få otur hela dagen. Så det är det här jag hoppas på, det är så här. Jag fick otur, nu är det över, så nu kan jag få tur. Yes. All right, 4 till. 100 000, ingenting på den. 100 000, nej. 30. En till, nice. Nej, jag råkade riva den här kontrollrutan. Jag hoppas de inte ser den. 30, 2 gånger. 60 spänn på den här. Ching. 60, all right. 60 spänn till. Big success. Okej, och ingenting här. All right. Nästa! Samtidigt, alltså det är rätt nice att drömma bort sig lite grann. Det är så här, okej, okay, tänk om man vinner 1 miljon. Vet du vad du hade gjort med 1 miljon? Hade du bara åkt på en värsta semesterresa? Vad hade du gjort? Skriv ner i kommentarerna. Vad hade du gjort om du vann 1 miljon kronor? Så kanske jag vinner 10 miljoner, så kan jag dela med mig och bara, här, varsågod. För att du skrev din dröm, vad du skulle göra. Jag vet inte, jag kanske gör det. Skriv ner i kommentarerna. Vad hade du gjort om du vann 1 miljon kronor? 10 000. Alltså jag vill bara vinna 10 000, snälla. Jag är ganska ödmjuk. 10 000 hade varit bra. På en vinst, och sen 1 miljon till på en andra. Det hade varit jättebra. 1 miljon, och ingenting. 60. All right, nice. 60 spänn till. Vi börjar nästan få slut på de här. 90, ingenting. 1 miljon. Ingenting här. 1 miljon. Nope, ingenting här. Ingen vinst på de här 4. Sista 3. Nu siktar jag på 1 miljon här. Kom igen. Nej. Nej, alltså igen, jag tror det var... Alltså, det var inget, förlåt. 10 000. Nej, fan det var inget. 10 000, ingenting. All right hörni, sista. Klöver. Oj, förlåt. 10 000, 100 000, 1 miljon. Ingenting. That's it. Ingenting. 25 från det första stället. Alla är skrapade. 18 stycken utan vinst. 7 med vinst. Ej, 7 är en bra siffra. 7 är en tur siffra. Och det här är alltså våra vinster. Så vi har totalt... Varför är det bara 6 här? 1, 2. Det är bara 6 här. Oh my god, just det! Det var den som jag öppnade videon med. Okej. Okay. Så om den har 1 miljon... Okej. Okay. Klöver, 6, ingenting. Va? Okej, 6 vinster. Det är fair. 750 kronor. Total vinst är 330 kronor. Jag har alltid gjort en förlust på 420. Hey, 420. Smoke weed for day. Okej, så jag ligger back med 420 kronor från de här trisslotterna. Men jag har fått 330 spänn som jag kan lägga på mat och dryck. Jag lämnar en trisslott för att jag tog den här kolan. Sådär, nu har jag 300 spänn. Och jag är verkligen vrålhungrig, så vi drar käket direkt.
Wow, är du här? Fan vad nice att du har kommit så här långt. Det här är Vlad från framtiden. Det du såg precis är inledningen av det första avsnittet av min nya serie Överlever på 1000 Tris i 7 dagar. Det är alltså ett nytt avsnitt per dag. Jag har gått igenom blod, svett och tårar. Och den här serien har varit bland det bästa och det värsta som jag har gjort. Det har inte varit enkelt, okej? Okay? Det ni kommer se i den här serien är hur jag har mental breakdown, hur jag lagar min bil svart, hur jag skrapar den absolut största vinsten som jag någonsin har sett. Och hur jag kör skrap, strip, poker med Amanda. Eller va? Oj, det där kanske man inte får göra, eller? Ja. Hur som helst, jag har lite nyheter och jag är lite obekväm. För att det här är ingenting som jag någonsin har gjort. Men jag har valt att släppa den här serien på Void. Void är en videoplattform för kreatörer. Där vi som kreatörer har möjlighet att få stöd från er som tittare för det innehållet som vi gör. Låt mig förklara varför jag valde att göra så. Jag har gjort YouTube i 8 år. Det är otroligt lång tid. Och jag har haft turen nog att hitta någonting som jag verkligen älskar att göra. Så jag har alltid släppt innehåll på YouTube gratis. Det är ganska enkelt. Det är för att jag älskar att filma och jag älskar att underhålla. That's it. Jag behöver inget mer. Men i år, saker har förändrats i år. Det har varit tufft. Saker har gjort det väldigt svårt för mig att överleva på det jag gör. Jag måste vara väldigt kreativ med alla sätt som jag kan för att fortsätta släppa och underhålla och faktiskt leva på det. För jag kan verkligen inte tänka mig att göra någonting annat än att underhålla er och släppa videor. Jag älskar det här. Om det är någonting jag kan, då är det det här. Så jag vill släppa den här serien först och främst till er som verkligen diggar mig och diggar det jag gör. Så därför kan du se hela serien på Void. Varje avsnitt kostar precis lika mycket som en trisslott, vilket är 30 kronor. Och vill du köpa hela serien direkt så är det 179 kronor. Vilket är amazing pris för det innehållet som du kommer se där. Det här är next level content, okej? Okay? Jag svär, jag dör nästan. Japp, jag dör nästan. Nej, okej, nu är jag dramatisk. Men ni fattar, det är lite tufft att sätta ord på det. Men jag förväntar mig ingenting av er. Och jag har inga krav på er. Därför har jag även gått ihop med Void. Och jag har sagt att jag har tjatat till mig faktiskt. Att jag vill släppa den här serien på min YouTube i december. Så att du som inte har möjligheten, eller du som helt enkelt inte vill stötta mig, det är fine. Men ändå vill se riktigt bra innehåll, du kan göra det i december. Helt sant. Så för att sammanfatta det, hela serien kommer släppas på Void från och med idag. Du kan se hela serien där. Ifall du inte har möjligheten att göra det, så kan du vänta och så kan du fortfarande se hela serien i december på min YouTube. That's it. Den här serien är asfet, så oavsett vad du väljer så är jag fett taggad på att du ska se den. För det här är next level content. Och du som väljer att stötta mig och faktiskt köpa serien, jag vill bara uttrycka hur mycket jag uppskattar dig och för att du väljer att göra det. För det betyder verkligen mycket för mig. Det hjälper mig att fortsätta göra någonting som jag verkligen älskar. Jag kan inte begära så mycket mer. Tack snälla. Ha det bra. Tjo. Okej. Det här är det.